Jag heter Hans Nilsson och är professor i historia vid Linköpings universitet. Forskningsintresse tror jag handlar väldigt mycket om att man är nyfiken. Det är den här själva grunddrivkraften. Hur kommer det sig att det är på det här sättet och hur kan jag få reda på det? De senaste 10 åren så har jag tillsammans med en massa andra forskare sysslat med att intressera oss för Norrköping och Linköping. 2 liknande städer men som har väldigt olika bakgrund och därmed olika sjuklighet och dödlighet. När man sysslar med hälsoforskning i ett historiskt perspektiv så finns ju en outtalad tanke om att man ska kunna förebygga sjukdomar och orättvisor och så genom att veta hur det var för att sen se till att det inte blir på det här sättet och att man kan ställa saker till rätta under resans gång.